Nej, jag har min, det är min ersättning. Fem ronder, det är inget som har tagit här för. Var det där? Ja, jag har det sen. Det är lite roligt, jag fortfarande inte att se. Ja, ja. En gammal tidningsskott. Var inte ni som var här? Ja, nästan. Jag var med den stycken. Jag var med den stycken. Jag var med den stycken. Och Johan fick 5,5. Jag fick alla 5,5. Thank you.
Yeah, you're the team. Yeah. Come on, let's see. Yeah.